Hejsan, hejsan! Okej, vänta, jag måste bara kolla om det blir bra. Hejsan, hejsan! Idag så sitter jag på ett helt annat ställe. Men det är så här att Hanna och hennes man är på besök. Så de sitter med resten av familjen i köket. Och om jag ska filma i mitt rum så kommer det höras deras prat. Och då gick jag längst bort till huset, vilket är Idas rum. Så nu sitter jag här och tänkte ta och filma den här videon nu. Eftersom att jag hade redan fixat mig och så kom de. Och jag vill gärna filma videon nu när jag redan har fixat. Annars måste jag fixa mig igen imorgon och filma det här. Och det vill vi ju inte göra. Så jag ursäktar, ljuset kanske inte är jättebra. Men jag tror vi överlever, eller hur? Idag så ska jag göra en haulvideo i alla fall. Eftersom att jag hade beställt ett paket från H&M. Och jag har även gjort en tillbeställning. Det är på 3 bikinisar, bikinitoppar. Jag vet det är vinter, men jag känner för det. Så det får jag visa på bloggen eller någonting, tror jag. Kan man klicka på den här knappen? Nej, det funkar inte. Okej. Okay. Så jag tycker egentligen att vi sätter igång. Och detta är träningskläder. Då. Och jag har inte testat de här grejerna. Och jag kan inte göra en try-on, för det pallar jag inte. Nu ska vi öppna det första plagget här. Man ska skicka tillbaka för vi nog. Okej. Det första plagget är en t-shirt. Den ser helt orange ut, men den är korall. Och den liknar, eller alltså, den har samma färg som mina träningsskor. Men den ser ut så här. Och där bak så ser den ut så där. Det står run your own pace. Jag vet inte vad pace är, men jag tyckte den var snygg och matchade mina skor. Så det, ja. Och hur mycket den kostar, varför står inte det? Den kostar 249. Men den är svinsnygg och ja, jag behövde träningskläder. Så den är jag jättenöjd med. Jag kan säkert lägga ut lite bilder på bloggen eller något sånt där. If you want to... Du kan inte röra på det, Katten. Because you are destroying the video. Sen så är det ett par träningsshorts. Jag älskar träningsshorts. Jag har ett par andra från H&M som jag älskar. Men så här ser de ut. De är grå... Nej, de är svartvit med lerade typ. Och sen så har jag liksom en neongrön kant här. Jag vet inte om det syns i kameran, men den är så här jätteneon. Och de är så här skitsnygga, verkligen. Och de kostar 129 kronor. Och sen till det så beställde jag även en sport-BH som har liksom, alltså den matchar. Och sport-BH kostade 99 kronor. Och den ser ut så här. Den är grå, nej, svart, vit melerad. Och sen så har den då det här neon. Och sen där bak så är den också så här neon. Så de matchar asbra. Och det blir så himla snyggt tillsammans, verkligen. Och jag köpte även en till sport-BH. Jag tror den kostade 249. Jag är lite osäker på den här storleken dock. Jag får se om jag kanske måste byta den. Men ja, jag ska testa sen. Men den ser ut så här, och den har då mycket mer så här support. Den andra är liksom inte lika mycket. Den är gråsvart melerad och sen så är det lite svart. Och sen så är det brottad rygg här bak. Och så knäpper man där bak också. Eller jo, jag tror faktiskt den passar kanske. Ja, det... Jag ska testa sen och så kan man ändra banden. Och jag tror den här blir skitbra typ när man springer. Så jag tror det här blir bra. Den är S, jag vet inte om jag behöver XS. Ja, jag vet inte. Men jag hoppas på det bästa i alla fall med den. Oj, hjälp, nu har jag blandat helt ihop alla påsar för att man ska lämna tillbaka. Sen så köpte jag ett svart träningslinne. Alltså det är bara ett helt vanligt så här basic som är svinbra att ha. Det ser ut så här helt enkelt. Det är bara helt vanligt svart. Och sen så är det brottarygg. Och så går det så här. Det är bara... Helt vanligt, inget speciellt med det. Och den kostade då 100 kronor. Och de har massa så här, jag för mig hade väldigt många olika färger på linnen. Jag tror det. Men så, jag älskar deras träningskläder. Jag tycker de är jättebra. Och sen då den sista grejen, kostar 149 kronor. Och det är liksom en träningströja. Som är i mesh. Som det, alltså det är liksom nät, som ni ser. Det är nät. Material. Och den ser liksom bara helt enkelt ut så här. Och jag tycker det, alltså det kommer bli så himla nice. Men om man tar exempelvis den här träningstoppen och de här shortsen som matchar. Jag hade inte bara velat ha dem, för då tycker jag det blir lite så här lite kläder på sig. Men då blir det svinsnyggt om man typ har den här över. Och man ser liksom det neoniga och det blir så himla snyggt. Så att den här är jag jättenöjd över. Det känns som att det står någon bak, men det gör det inte. Detta var då helt enkelt alla grejerna som jag har beställt. Och ja, jag hoppas verkligen på att allting passar nu. Annars blir jag ledsen. Jag tipsar verkligen H&M's
träningskläder. De är jättebra. Jag har från dem sedan innan massa. Och jag tycker även det är väldigt bra pris på dem. Verkligen, verkligen, verkligen. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!